Sprid och hitta kompetens med Office 365. I Office 365 har du möjlighet att fylla i information om dig själv. Det är viktigt att du håller din profil uppdaterad eftersom att det underlättar för andra att hitta dig och din kompetens. Det blir också enklare för andra som vill kommunicera med dig om man enkelt kan se att just du är den person man letar efter. Alla bör därför lägga in en bild på sig själv och fylla i grundläggande information om vad man jobbar med och vilka kompetenser man har. Många söker idag efter kompetenser och genom att du fyller i vad du jobbar med, vilken utbildning du har, specialkunskaper inom ditt yrkesområde och kanske språkkunskaper kan vi enkelt sprida den kunskap som finns i kommunen. Om du vill ha mer och utförligare information om Office 365 hittar du det på webbsidan skellefteå.se/digitalarbetsplats. Där finns bland annat en uppstartsguide för dig som är ny användare av Office 365 i Skellefteå kommun.